Hallå, hallå, Albatros här. Det här är min setup-video som jag tänkte göra idag. Här ser ni mig. Tack så hemskt mycket för 100 subscribers till sjukt känns det. Ja, jag trodde faktiskt aldrig jag skulle få 100 subscribers. Ja. Jo, men det känns helt sjukt. Ja. Så jag tänkte visa runt lite i mitt rum. Det är ganska stökigt. Jag har inte så här städat eller något. På min fint bäddade säng. Så där har ni mig och stolar. Fiskespö. Samla på energidrycker. Sen här uppe har ni min Pepsi-samling. Inte så jättestor, men ja. Ja, men här. Här har vi min skärm, en TV, 32-tums-TV, en grundig ska det stå där. Ja, jag filmar med min mobilkamera, det kommer inte vara bra kvalitet eller något. Här är min data, inte jättebra men ja, den duger i alla fall. Så jag skiter uppe, pizzakort och skit. Det är en jävla nummer. Skit. Ja, så här. Min DVD som jag har ljudet i. Och flaska, vattenflaska. VF3. Final Flare, en skatefilm. Påskägg, choklad. Tuggummi. Mer tuggummi. Fluortabletter. Och ja. Så är mitt tangentbord. Det är Windows X4 Sidewinder och mitt fina headset som har en väldigt ofungerande mick. Eller nej, inte micken som inte fungerar, det är den hörluren eller det örat eller vad man ska säga fungerar. Så ja. Och en musmatta, en X7 och en X7 mus. Så har jag även en, vad heter det, en Microsoft-mus. YouTube-kanal. Nu ser jag har 99 subscribers när jag filmar in det här. Jag vill bara ha en klar. Till så. Så ja, det är min sån här grej. YouTube-kanal heter jag. Ja. Sen har vi här. Kan kolla ut. Jag bor i sån här lägenhet. Där nere kan man gå. Där borta är solen. Där borta luktar det bajs, helt ärligt. Och ja. Här kan visa lite. Måla ganska mycket. Här gjorde jag typ för flera år sedan. När jag gjorde det för ett år sedan. Så nu har jag målat Bob Marley. Skatare. Och Bob Marley. Det är fint. Och parfym och skit. Jag när jag skatar för två år sedan tror jag. En till påskägg. Ja, och där i har jag mina fiskegrejer. Ja, jag vet inte vad jag visar. Det är mina högtalare. Det är världens bästa, men de duger. Pringles högtalare. Kass. Någon konstig sån här lampa som jag fick utav. Och en vattenpipa. Och en till högtalare. Och någon grismojs. Ja. Jag har inte riktigt något mer att visa, jag har ganska så litet rum så. Ja. Det är ett skåp som jag har gjort längst upp där. Ja. Men jag tror att jag inte, jag ska försöka komma på något, för det är något mer jag har att visa. Jag tror inte det är så mycket mer. Under mitt sån här ställe, gejsmojs. Sen här inne har jag väl
en dataskärm jag har när jag lanar, ett Xbox 360. Nu ringer Achilles på Skype. Xbox 360 ska sälja. Så är det någon som skulle vilja köpa ett, så är det bara att se till. Fiskerulle. Så ja, det var nog allt. Så tack för mig, hej då.